det kan bli känslomässigt, men känslor är inte farliga. Hade väl att göra med att jag tyckte att nej, men det här, det är väl ingen annan som har med vårat privatliv att göra. Ska sitta någon och lyssna på det för? Män är generellt mer aggressiva, risktagande, impulsiva och missbrukar mer än kvinnor. Män har dessutom ofta svårare att hantera förluster av exempelvis ekonomisk eller statusrelaterad karaktär. Män söker hjälp först när det gått lång tid eller inte alls. Allt det här bidrar till att pojkar och män står för över 1000 självmord av ungefär 1500 varje år. Det här är Grabbar som gråter. En podd från Suicide Talks. Välkommen till podden Grabbar som gråter. Jag heter Alfred Skogberg och är grundare till Suicide Talks. Idag har vi med oss två nya gäster. Och det är Adam Nordlinder som är egenföretagare och jobbar med ljud. Välkommen. Stämmer bra. Ja. Tack så mycket. Tackar. Vi har också med oss Emil Jonsson som är filmare och skådespelare. Välkommen hit. Tack så mycket. Och vi har min bisittare Alexander Djordjevic, psykolog. Tack. Vi kör igång direkt och det här programmet det går ut på att jag kommer ställa ett antal påståenden som ni kommer att få reflektera kring. Genom att göra det hoppas vi att män ska kunna bli bättre på att sätta ord på tankar och känslor och därigenom förhoppningsvis kan vi förebygga psykisk ohälsa och i förlängningen självmord. Första påståendet. Jag har lätt för att skratta när jag är glad, känna ilska när jag är arg, gråta när jag är ledsen. Adam? Ja, men jag tycker att det är ganska svårt utifrån hur jag är som person. För jag är som en jävla traktor. Jag är sjukt jämn i humöret. Både som en nackdel och en fördel såklart. Och det gör väl att just när du kommer till att gråta så... Jag gråter väldigt sällan och ofta när jag gråter så är det någonting reellt som har hänt. Någon form av förlust eller olycka eller någonting som man blir genuint ledsen över. Annars så, min fru säger det att hon tycker att jag behöver gråta oftare. Så nej, men det är väl, det sitter någon spärr där. När grät du senast? Ja, nu har ju vi varit i en rätt tuff period. Min fru fick bröstcancer i... Fick reda på det i mars. Så då var det ju många tårar såklart. Framförallt första veckan när vi inte visste hur aggressiv tumören var. Och tankarna drar ju iväg såklart. Ska hon dö? Ska jag bli lämnad? När man förlorar den man älskar. Det var ju vidrigt att inte veta. Men sen så fick hon... diagnosen visade sig, det var en ganska stor tumör men den var inte så aggressiv. Och sen har hon gått på cellgifter och opererades i sommar och nu är det en sväng cellgifter till. Då. Så att det är, hon har det ju tufft men det är ändå, hon kommer att överleva så det är skönt. Så då var det många tårar. Och hur kändes det då? Jo, men det kändes helt naturligt. Och inte det minsta jobbigt och det är ju... Första gången jag var hos läkaren och hon fick beskedet. Och då frågade Emilia, som min fru heter, vände hon sig till mig och frågade hur känns det här för dig? Och då brast det. Och det kändes, även om det satt en läkare och en sjuksköterska där, så... nej, men det var helt naturligt. Sen fulgråter jag. Jag kan inte prata när jag gråter, så att där försöker man väl hålla igen lite kanske. Så. Och hur var känslan i kroppen efteråt? Men det är klart att det är befriande att gråta. Så är det ju. Men just där och då var det mer alla andra tankar som var fokus på. Såklart. Vill du fortsätta, Emil? Ja, jag fick lite tid att tänka här. Nej, men det är samma här med gråta. Det är ju väldigt svårt, tycker jag, att gråta. Om jag skulle rangordna de där känslorna du listas så... Att gråta är svårast och skratta kommer sen och ilska eller kanske aggression. Alltså så. Jag tror det var den tredje i alla fall. Det är väl kanske lättare tillgängligt. Liksom. Jag kommer ihåg hur lätt man hade för att gråta upp till en viss ålder. Mm. Jag tror många kanske känner igen sig i det. Det kommer någonstans där i tonåren. I alla fall för mig.
ja, vad kan ha varit, 14, 15, någonting. Mm. Och, så, och det var verkligen från en dag till en annan. Alltså från ena dagen så hade man, ibland så använde man till, när jag var yngre där, då använde man ju som medel ibland. Alltså sådär, man, ja men nu vill jag må bättre och är frustrerad om något, då gråter jag ett tag. Eller då antingen så mår jag bara bättre eller så får jag min vilja igenom gentemot någon annan eller någonting. Men sen nästa dag så bara, inte tillgång till det liksom. Och då har jag ändå en bakgrund som skådespelare och jobbat med skådespeleri längre. Så att jag har ju sakta men säkert luckrat upp massa saker och ha mer tillgänglighet till mina känslor på många sätt. Men jag ska säga att rent ut gråta, tårar och sådär, det är svårt. Kommer du ihåg när den där vändpunkten var i tonåren när du slutade gråta? Jag vill minnas att det fanns någon slags tanke att det är ändå ingen idé. Det hjälper ändå ingenting till. Och jag vet inte, det kan ju vara bero på min livssituation då. Jag bodde faktiskt hos en fosterfamilj och jag kanske använder ibland gråtet som ett sätt att ta mig igenom olika jobbiga saker. Och idag vill jag minnas att jag hade den tanken i alla fall att det är ändå ingen idé. Och sen så plötsligt så blev det en sanning som bara var där. Och varför är det så att män generellt sett gråter mindre än kvinnor? Alexander? Ja, det där skulle också folk säga säkert olika saker på. Det finns inget exakt svar. Men jag tror att det handlar framförallt om socialisering. Vad jag förstår så är det ju där också väldigt olika i olika kulturer, olika tidsepoker. Men om man för några hundra år sedan så var det ju mer att liksom väldigt manligt att gråta. Om man var liksom att verkligen visa starka känslor, inte bara liksom ilska och sådär. Att liksom att visa verkligen sorg och gråta så det var i alla fall vad jag har förstått var väldigt liksom betraktades som väldigt manligt och så att, men det där jag tror någonting kanske med industrialismen och så där att män har mer i alla fall i våran då del av världen skolats in väldigt mycket till att Och den biologiska funktionen då för gråta, för de få gånger jag själv har gjort det så känns det ju väldigt skönt. Ja. Och ändå är det så sällan som jag känner det behovet. Men borde man inte på något sätt vilja gråta mer? Mm. Nej men det tror jag, om man tänker som du sa också, när man var liten och då kom det där ofta automatiskt innan man kanske, men jag tänker en stor del av att vi både när vi blir äldre men kanske framförallt och killar att vi skolas in i att vi, jag tänker många kopplar ihop det med skam, att inte visa sig svag, inte visa sig sårbar. Det är många män, pojkar lär sig det väldigt tidigt tror jag, och jag tror att ser man ju på många studier att redan hur föräldrar och andra liksom vuxna behandlar bebisar skiljer sig om man tror att en bebis är ett flickbarn eller ett pojkbarn så kommer man behandla barnet lite olika. Om barnet skriker så säger man oftare till en pojke att den är arg liksom, och till en flicka, oj du är ledsen och sådär. Så att det, jag tror att det är väldigt tidigt som det där skolas in. Emil? Jag har inte vuxit upp med min far till exempel. Nej. Och när jag träffade honom för första gången 30 år senare i livet utan att ha vuxit upp med honom, så hur mycket lika vi var, både när det kom till känslor, till uttryck, till gester, till allting. Jo men absolut. Ja, men och han har viss problematik kring sina känslor, och de har ju jag också, men jag har inte vuxit upp under alls samma förutsättningar som han. Det är absolut en stor komponent som är vad gäller även våra känslomässiga uttryck och förmågan, hur sensitiva vi är och hur reaktiva vi är känslomässigt. Det är absolut en ganska betydande del som är ärftlig. Så. Adam, du vill flika in med något? Nej, men jag tänkte på det som du säger, Emil, just det här med när man slutar gråta. Jag har ju två barn, jag har en son och en dotter. Sonen är 25 och dottern är 21. Jag tänkte på det när jag åkte hit nu, när vi skulle prata om det här ämnet. Jag har inte sett min son gråta sedan han var i 9-10 års åldern. Mm. Medan min dotter har ju grått hela tonåren. Mm. Så det finns någonting där, tror jag, med just vad det gäller när man kliver över någon form av gräns åldersmässigt. När det kanske blir skamligt eller vad det kan vara. Och just det där med skam, det är ju förbannat löjligt egentligen. Men när vi sitter hemma och kollar på tv och ser en sorglig film och man känner att det är så sorgligt så att det börjar rinna en tår, då döljer jag det för min fru. Ja, men varför gör jag det? Det är ju helt sjukt egentligen. Hon har ju sett mig gråta hur många gånger som helst.
I en tysk studie från 2009 rapporteras att kvinnor gråter mellan 30 och 64 gånger per år. Män gråter 6-17 gånger under samma period. Men fram till 13-årsåldern gråter pojkar och flickor lika mycket. Något som indikerar att glädje, ledsamhet eller ilskegråt är ett inlärt beteende. Kvinnor gråter när de känner sig otillräckliga, när de hanterar svårlösta situationer eller när de påminns om tidigare händelser. Män gråter oftare på grund av empati eller när ett förhållande tar slut. Tack hörni, mycket intressanta tankar kring ett ämne som vi säkert får anledning av att återkomma till. Vi går vidare. När jag inte kan lösa ett problem har jag lätt för att be om hjälp. Adam? Jag tycker det. Faktiskt. Ja, men till exempel, jag återkommer igen då till den situationen jag är nu med cancerbubblan där. Det är klart att jag har behövt prata om det utanför vår relation. Och där pratar man ju med kompisar till exempel. Och, det är väl ett sätt att sträcka ut handen och få hjälp om man tar... Har du känt att det på något sätt underlättar processandet att verbalisera det du går igenom? Oh ja, absolut. Verkligen. Och ibland kan man ju känna att man får stoppa sig själv. Men tänker att fan vad de måste vara uttråkade och lyssna på det här. Men de är väldigt förstående. Så det är skönt att ha sådana vänner. Mm. Vad säger du, Emil? Ja, det är ju, tänker också där uppdelning av att få hjälp. Om det är att bära en möbel eller om det är att prata om sina känslor och hur man mår. Jag har nog inget problem att fråga om hjälp. Som frilansande skådespelare och filmarbetare så måste man jämt be alla möjliga människor om hjälp. men sen är det en annan sak när man har såklart, om jag mår väldigt dåligt och man känner så här, ringa någon och säga, du, nu mår jag dåligt, kan vi bara umgås? Det är svårt. Jag vet inte, jag gissar att det är svårt för bägge könen. Det är svårt i dagens tidevarv med alla är så upptagna och alla, allting annat och sådär. Men det är helt klart så. Det är svårt. Man är ju rädd vad man kan få för svar också. Att jag kan tyvärr inte. Någonting jag tänker på där, det är ibland på Facebook så kan man se att någon går igenom en tuff period. Mm. Och då har jag läst ett antal gånger att i kommentarsfältet kan någon skriva att jag finns här om du behöver mig. Och det är väldigt lätt att säga det där, hör av dig till mig om du behöver någonting. Och det säger man alltså till en person som kanske har uttryckt att man mår dåligt. Och då inte tänka steget längre att en person som mår dåligt har sannolikt inte energi för att sträcka ut handen och ringa upp eller kontakta någon för att kanske få till ett möte. Att man inte tänker tvärtom, att i och med att du har signalerat att du mår dåligt så kan jag höra av mig till dig och föreslå att ska vi ses till helgen? Jag kan ta med mig någonting och käka så kan vi sitta och snacka lite. Mm. Alltså man byter på det där tänket att det är inte den som mår dåligt som ska höra av sig, utan det är jag som mår bra som ska se till att göra någonting. Mm. Och det tror jag måste till ett lite perspektivskifte där i vårt sätt att se på någon som har det tufft. Mm. Att man vågar faktiskt ta initiativ själv och höra av sig till någon som signalerar att man är dåligt. Eller om man bara har hört att det är någonting som har hänt. Att man faktiskt lyfter luren eller knackar på dörren. Eller... Men varför tar det emot för så många då, att göra det där lilla extra ansträngningen när man vet att någon har det tufft? Vad säger du, Alexander? Det är svenskt också. Ja, det kanske eller, det är. Jag tycker ju det. Någonstans att det här, inte ska väl jag besvära och ringa, eller knacka när du sa knacka på och såna här grejer. Oj, vad jobbigt. Nej, men jag tänker när man har varit i andra kulturer, jag har bott i lite andra länder och så här, då känns det inte som att de har samma problematik kring det här. Ja, men det där är ju jätteintressant. Ja, men verkligen. Ja, men vi är väl rädda att göra fel, rädda att störa. Ja, men precis som du säger, att det, liksom, att vara i vägen på något sätt. Ja, men jag tror mycket det där att göra fel på något sätt. Ja, men om jag säger fel grejer då, om jag säger något, liksom, råkar säga något klantigt så kanske personen liksom blir ännu ledsnare eller att det finns någon slags oro där kring att man inte ska göra rätt. Tänka en del och sen så kanske bara att man inte orkar, att man bryr sig om annat kan vara en sån. Men jag tänker rätt ofta så tror jag ändå att folk vill eller har en tanke om att de skulle kunna vilja eller göra någonting, men så tar man inte det där sista steget, man ringer inte personen, man gör det faktiskt inte för att man känner det kanske ändå
lite onödigt. Kanske ändå bättre att jag låter bli. Jag lyssnade just på Hans Roslings självbiografi. Han förlorade ju ett barn. Hans fru var gravid och det dog i samband med födseln, vill jag minnas. Och han bodde egentligen i Mosambik då, men frun åkte hem till Sverige för att hon hade fått komplikationer. Och vad han uttryckte var att reaktionerna från vänner och bekanta var väldigt knappa i Sverige. Men när de kom tillbaka till Mosambik och berättade vad som hade hänt, där fanns en helt annan kultur, en helt annan erfarenhet, en helt annan träning i att prata med någon som förlorat sitt barn. Därför att i Mosambik på den tiden var det väldigt vanligt att kvinnor förlorade barn. Så alla hade det i kulturen och det fanns ett språk. Man var tränad i att prata med någon som har förlorat sitt barn. Medan vi här i Sverige, det är sällan någon förlorar sitt barn i samband med födseln. Så när det händer så står vi helt handfallna, vet inte vad vi ska säga. Och jag tänker väl att det kanske kan handla om just att vi är så dåligt tränade i att stötta varandra som medmänniskor. Kan det vara det? Ja, men tänker jag, ja, men absolut. Att vi har det väldigt bra och vi har liksom en slags... Jag tror att många upplever en press på sig att liksom visa den här lyckliga ytan och visa att man mår bra och att allting funkar, att man är framgångsrik. Och det kanske inte finns så mycket plats för den här typen, och också hänger upp både att sträcka ut handen och ta det där om någon, att man känner sig osäker på hur man ska dela med det, men också det här att faktiskt be om hjälp. Det är lätt att fråga om be om hjälp med att flytta en möbel, men om man faktiskt behöver hjälp liksom för att, ja, lite hjälp om man faktiskt är less eller känner sig liksom vill prata med någon, så är det, tycker de flesta att det är mycket svårare. Emil, du hade bott i andra länder med andra kulturer där de... Ja, nu lät det så himla exotiskt, för det var fortfarande västerländska länder, alltså i USA och så vidare, men absolut, det är ju skillnad på hur lätt folk har... Jag menar, vi svenskar är väldigt bra på att renovera våra kök, men vi kanske inte är lika bra på att ta den här kontakten då, eller liksom på något sätt... Vi har en ganska... Jag upplever att det finns en viss sterilitet kring svensken och det sättet vi lever. Och när du pratar om det här i Mosambik, jag tänker också att de kanske lever närmare olika generationer och förluster och förhoppningar. Och så de lever närmare, man lever i smeten. Det är skitigare. Men alltså skitigare så, liv med känslor. Mer på riktigt kanske också. Men jag menar, vi har ju ganska oskitigt, som sagt. Så att... Jag tänker att det påverkar att vi blir väldigt stressade, tror jag, om det är, oj, ska det bli skitigt här nu? Mm. Det vet man inte riktigt hur man ska förhålla sig till. Mm. Men jag ställer verkligen upp om du behöver renovera ditt kök, Adam. Mm. Ska veta. Ja, och så finns det institutioner och vårdinstitutioner och så vidare. Om man mår dåligt, ja, men då ska du prata med någon professionell. Liksom. Mm. Men kanske inte så här självklart att prata med sina närmaste vänner. Mm. Adam, du vill säga. Nej, men jag har ett färskt exempel just på det. Jag har en barndomskompis som han förlorade sin sambo här nu i våras. Psykisk ohälsa. Hon självmedicinerade, blev tyngre droger och de hittade henne död. Överdos. Och han står nu mitt i livet med två små barn och den här tragedin och den sorgen. Och nu har ju vi... Det är lite sporadisk kontakt, vi bor i olika städer, så, men vi har starka band från barndomen. Så. Men ja, det var inte helt självklart att jag bara kastade mig på telefonen och ringer. För jag kände också, vilket tycker han att det är jobbigt att folk hör av sig? Vill han ta kontakten själv? Stör jag nu? Eftersom det är sån väldigt tragedi så vill man inte bara ringa. Så jag skickade ett sms och hörde vad som har hänt och tänker på det och hör av det. Och han ringde dagen efter och det var jätteskönt. Och då pratade vi i flera timmar. Så, men lite rädsla att störa. Jag brukar tänka, när jag föreläser så brukar jag alltid prata om det här med vikten av att vara artigt påträngande. Mm. För att det är ganska lätt att komma ihåg det där. Just det du var inne på, den där lite osäkerheten, ska jag ringa eller sånt där. Men har man det här artigt påträngande, man hör av sig, men man gör det med goda avsikter och så gott man kan. Mm. Ja. Just för att visa att man är inte rädd för att närma sig ett tungt ämne eller någonting jobbigt som har hänt. Och om man själv funderar på motsatsen, om det var jag som var i den här situationen, vad hade jag velat att någon annan gjorde med mig? Och då får någon som knackar på och berättar, jag har hört vad som har hänt, eller någon som ringer och säger, du, jag har hört det här. Vill du snacka? Jag finns här och jag går gärna och träffar dig. Någon liten artigt påträngande kommentar. Vad säger du, Alexander?
Ja, men jag, absolut, verkligen. Jag tror att det är jättemånga som känner just den där osäkerheten, att jag kanske är för påträngande, personen kanske vill vara i fred eller så, och då drar man sig hellre undan. Man gör hellre en gång för lite än en gång för mycket, men där tror jag att man kan tänka tvärtom faktiskt, precis som du säger, hellre en gång för mycket. För det är ju ändå sällan som det blir, vad är det som kan gå så jäkla fel då om man visar intresse? Ja, jag frågade hur det var en gång när det inte riktigt var läge, personen inte vill prata. Nej, men om 10 år kommer personen klandra mig för det eller för att jag aldrig hörde av mig. Ja, det är sant. Emil? Och våga då säga, jag känner mig jättedum nu, jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig till... Eller hur? Att våga säga så här, ja, men som sagt, skulle det här hända någon vän och någon där den känner har tagit liv av sig eller förlorat någon närstående? Liksom, vad vill du? Vill du prata om det här? Vill du prata om någonting helt annat? Liksom, help me help you. Alexander, ja, men, eller hur? Nej, men jag tyckte det är en jäkla viktig poäng, Emil, där att... Ja, men precis, att våga, att man inte då behöver känna att man ska vara någon expert som ska hjälpa. För det är väl därför man kanske tvekar där då. Mm. Att nu ska jag vara liksom någon psykolog eller vara expert eller liksom kunna. Så här. Ja, fan, jag vet inte liksom hur jag ska hjälpa dig, men jag tycker det är jätteledsamt att höra eller fatta att det är jobbigt. Liksom. Mm. Jag vill höra av mig i alla fall. Liksom. Mm. Kan göra någonting? Mm. Kan komma över det? Ja, men så, ja, verkligen, bra poäng. Och det där är också min erfarenhet av att prata med efterlevande efter självmord. Just att det är så få som vågar närma sig den personen. Eller hör av sig när årsdagen närmar sig. Eller hör av sig när storhelgen närmar sig. Och man vill inte nämna den döde vid namn, för man är rädd för att väcka nya känslor. Eller att personen ska börja gråta. Men det värsta har ju redan hänt. Och att man pratar om den döde gör ju att den på något sätt ändå finns kvar. Jag har hört många som säger att det är nästan en dubbel sorg. Att först har någon tagit sitt liv och sen så är det ingen som pratar om personen långt efteråt alls. Det är som den verkligen inte finns. Och göra motsatsen blir så otroligt mycket mer positivt. Eller vad säger du, Alexander? Mm. Ja, jag kan bara hålla med. Absolut. Det är viktigt. Och så är det ju också ibland man kanske är rädd att man gör personen mer ledsen. Och sådär. Så kan det ofta vara initialt om vi pratar om känslor. Så att när vi sätter ord... När vi börjar sätta ord på en känsla, om vi har någonting som är liksom starkt inom oss, och så bekräftar vi den känslan, vi liksom säger att du får känna den här känslan, liksom det är okej, det är förståeligt, man börjar liksom, ja, men validera den känslan, då är det naturligt att den känslan faktiskt går upp först, så att säga, att det kommer som en våg, att då kan man bli lite rädd, liksom, att helt plötsligt börjar personen gråta och sådär. Ja, och då kanske man är rädd att, ja, men nu har jag gjort den här personen mer ledsen och så, men det där är just det där som är en slags läkande process, att få låta det komma ut, för när man väl låter det komma ut så sjunker det också undan, och då blir det mer naturligt som liksom vågor som kommer och går, och det är så det måste få vara i sådana svåra lägen. Det som händer när vi inte sätter ord på det, det är att vi bygger upp den där tryckkokaren istället, liksom trycker undan det. Så att visst, det kan bli känslomässigt, men känslor är inte farliga, det är bra liksom. Men jag tänkte på det, Alexander, i ditt yrke, ser du det här att män har svårare att gråta när du har samtal med män eller kvinnor, att det är vanligare? Jo, men det tycker jag att många beskriver, att se det också. Mm. Det kan finnas en större tröskel och någonting som man kan behöva jobba liksom mer med. Ja, men längre väg liksom att lära sig sätta ord på känslor och så, om man säger då. Generellt, det här är såklart olika individer, men om man ser på gruppnivå så tycker jag att det är så. Mm. Genomsnitt liksom. Betyder det också att de har svårare att skratta? Nej, det kan nog inte säga. Ja, men jag skulle säga just det här, just den här kanske mer sårbarheten, sätta ord på ledsenhetsrädsla, skam också kanske till viss del och sådär. Mm. För det är ju verkligen skillnad också med att uttrycka sorg och gråta. Alltså, så att man kan göra lätt för det ena. Beskriva att, kanske mer så. Ja, eller beskriva också känna. Och kanske ge viss uttryck för sorg som är mera... Att man ändå tillåter sig att känna sig. Nej, men absolut. Så att man, nej, men det är ju en viktig poäng där också, Emil, tycker jag. Att man inte sätter fokus på att det måste komma tårar. Liksom, så. Men jag tycker om man... Din fråga där, Adam, att liksom... Om man kan se någon skillnad så tror jag ändå att män
i större utsträckning i genomsnitt liksom stänger av. Kanske så. Trycker undan mer. Hur många går egentligen till en psykolog? Och i en SIFO-undersökning från mars 2011 visade sig att mer än var fjärde svensk, 26%, har gått i terapi. Den vanligaste anledningen är enligt undersökningen utmattningssyndrom eller jobbrelaterade problem. Följt av depression, kris eller sorg, problem i familjen, ångest, oro eller fobi. Hörrni, vi går vidare till nästa punkt här. Jag går gärna i terapi. Vad säger du, Emil? Får vi facit på de här frågorna? Finns ingen facit. Ja. Ekonomiskt, nej. Okej, okay, vill du utveckla? Han ska utveckla. Nej, det kostar. Och jag har gått i terapi i ett par omgångar i mitt liv. Och när jag har slutat, jag ska inte säga att det har med ekonomi att göra bara, men det har ju, det spelar ju helt klart in att man hade fortsatt längre om det inte drar upp. Och sen upplevde jag hade väl oturen där, men att många av de här kommunala, de här som man kunde på något sätt få tilldelade sig, höll inte måttet, tycker jag, för vad jag behövde. Och de bästa som verkligen gav mig mest, de var många, var oftast privata och kostade därefter. Så. Vad säger du, Anna? Ja, men jag är väl jävligt enfaldig där. Jag känner att jag behöver inte. Jag är väldigt så här happy-go-lucky, glad skit som tycker att allt är härligt. Men samtidigt så jag har erfarenhet av att gå i parterapi. I början av vårt förhållande så hade vi väldigt svårt att mötas i våra olika livssituationer och det, vi kunde inte lösa det själva. Och det var en väldigt positiv erfarenhet att få sätta sig ner och lyssna, verkligen lyssna på varandra och hitta de här knepen för att knyta upp alla knutar som fanns. Det var fantastiskt. Vad var det för knep? Det kunde vara ja, men först och främst just det här att få lyssna, för det gjorde vi inte hemma. Där avbröt vi varandra hela tiden. Slogs för våran egen sak. Här var jag tvungen att sitta och lyssna på min fru när hon, eller nuvarande, för vi var inte gifta då, när hon talade till punkt. Och det var så jävla viktigt. Det var så nyttigt. Och då började jag förstå henne och lika vice versa. Men det kunde också vara sådana, det var en väldigt bra terapeut, men han hade mycket bra liknelser. Till exempel, han tog ett exempel att, ja men säg att ni ska köpa en soffa hemma. Adam, du vill ha en röd soffa, Emilia, du vill ha en blå soffa. Ni kommer inte komma överens, då måste ni hitta någonstans och kompromissa. Då köper ni den gröna soffan. Sådana saker som kan låta väldigt banalt eller enkelt, men det var så nyttigt att få de där små tipsen och sen överföra dem också i det dagliga livet. Det var jättebra. Superbra var det verkligen. Alexander, av dem du träffar, hur många är män i procent, hur många kvinnor? Det har varit lite olika på olika ställen som jag har jobbat på. Nu skulle jag säga att det är kanske 2/3 kvinnor. Just det. Jag var i Wien för några veckor sedan och träffade en psykoterapeut på ett kriscenter där. De har kostnadsfria kriscenter för personer i kris. Så man kan få hjälp ofta samma dag och definitivt inom 48 timmar får man träffa en terapeut av någon slag. Därför att man vet att personer i kris behöver väldigt sannolikt någon att samtala med och fort. Och det kostar ingenting. Men han berättade att problemet med män är att de kommer ju inte. Utan det är, eller de, några kommer. Men kommer de så kommer de ofta väldigt sent. Och då är problemet mycket tyngre, mycket större. Det är mer jobb. Kvinnor däremot har mycket lättare för att öppna upp sig och prata om vad de har gått igenom etc. Vad är din erfarenhet? Men så är det ju, så är det generellt. Det vet vi om. Så ser det ut i vården att kvinnor söker i, man kan säga, mer adekvat, inte alls att de söker för mycket på något sätt, utan men i högre utsträckning för psykisk ohälsa, har lägre tröskel till att ta kontakt med, ja, med vården. Så vad kan vi göra åt det? Ja, den här podden. Nej, men Det jag tänker att det ligger i det hela det som vi pratar om, att det finns inte en anledning, men att uppenbarligen så har män i genomsnitt svårare att ta hjälp
söka hjälp eller liksom både ja, kanske på privat men även liksom vård när, man, när de behöver det. Hur skulle du säga att en man som ändå har kommit till dig och haft svårt att få ta sig dit men ändå är där, hur värdefullt är det för den personen att komma till dig jämfört med en kvinna? Är det på samma nivå eller hur ser det ut? Jag tror inte går att säga så kanske, men jag hoppas ju att jag försöker bidra med någonting till både män och kvinnor och så. Men absolut, man kan ju säga att i vissa fall då, så kanske för en man i genomsnitt återigen har varit en större tröskel att liksom bara komma till det där samtalet. Jag har träffat många män som när de väl bara liksom får den här liksom, får lyfta på locket liksom, och så kan det gå väldigt enkelt. Alltså, det kan vara så skönt för många män att, för de har aldrig fått den där tillfället liksom. Man har aldrig haft den där vänskapskretsen där man har kunnat prata om känslor, aldrig haft den uppväxten, aldrig kunnat ha den liksom, föräldern eller manliga förebilden eller på något sätt. Det tillfället, och då att bara få göra det kan ju vara extremt liksom utvecklande och läkande. Men jag tror att det är okunskap, för att jag vet när vi gick i parterapin så fick min fru tjata på mig, för att jag spontant sa nej när hon föreslog det. Och hade väl att göra med att jag tyckte att nej, men det här, det är väl ingen annan som har med vårat privatliv att göra. Ska sitta någon och lyssna på det för och... Det var den spontana känslan. Bara, nej, jag vill inte gå i terapi. Men hon gav sig inte, vilket som sagt jag är tacksam för. Men det var att det fanns där. Aha. Utan att jag kunde säga varför. Utan det kändes inte rätt. Nej. Ja, men jag tror det. Att i genomsnitt så är det nog. Men att män har större motstånd till det. Och sen anledningar kan vi diskutera igen. Med, liksom, vad det beror på och sådär. Men ja, uppenbarligen så är det så. Bra, då tar vi en avslutande punkt här om. Jag känner till mina sämre sidor och jobbar på att de ska bli bättre. Det där är ju ingen enkel fråga. Nej, du kan börja, Adam. Rannsaka sig själv. Ja, men jag önskar att jag kunde svara ja rakt upp och ner. Men så är det ju inte såklart. Men jag kan ändå tycka med ålder. Nu har jag uppnått den gyllene åldern 50. Jag kan tycka med åldern att man blir mycket bättre på det. Så det får man väl ta med sig då, att man blir klokare även vad det gäller insikten om sina egna brister. Vad har du kommit fram till? Nej, men jag har blivit duktigare på att just det vi pratar om här, att prata om känslor. Jag har blivit duktigare på att öppna upp och förstå vikten av att faktiskt kunna prata om saker som även är tuffa och svåra eller känns privata. Helt klart. Men det kom ganska sent i livet ändå. Hade du önskat att det kommit tidigare? Jo, det är klart. Nu med facit i hand. Men vad fan, skulle jag åka tillbaka och säga till mitt 20-åriga jag, hörru, öppna upp det, så hade jag ju fått långfingret från, från mig själv antagligen. Så det är väl en insikt som kommer. Så. Och vissa kommer det säkert tidigare för. Vad säger du, Emil? Sämre sida, vad pratar ni om? nej, men ja, man känner väl till en portion av sina sämre sidor. Och, alltså, sen är det ju också vad man är för sammanhang. Alltså till exempel så är man just nu inte i en relation. Men när man är det, då belyses ju mycket mera sidor av en själv. Och det blir mycket mer att jobba på. Så tuffar man på lite grann med bara sina polare som jag gör just nu. Då har jag också några sidor jag jobbar på och skulle säga jobba på. Men det är nog också sidor jag inte är medveten om, för att de inte stöts och blöts på samma sätt. Så det är där vi alla mår ofta bra av att vara i relation med andra, tänker jag. Just det. Och på tal om det, jag tar faktiskt en avslutande påstående här som har med detta att göra. Och det är, jag är öppen för att ta till mig av vad närstående tycker om mig. Alltså feedback på hur man är. Jag tror det handlar om också vad det är för typ av kritik. Ja. Jag vet när barnen var små så hade jag jävligt svårt att ta någon kritiserade mitt sätt att uppfostra dem. Mm. Det var ett no-no. Mm. Där gick det inte att lyssna. Nej. Var det folk som gjorde det? Ja,
min mor, till exempel. Vad kunde hon säga? Nej, men det jag är ju, tillhör ju den curlande generationen föräldrar. Så det har man väl fått sen skopa av, att man har curlat lite för mycket. Och idag då, med facit, tycker hon att hon hade rätt? Det ska jag fråga henne. De har blivit jävligt fina människor. Så det kanske var jag som hade rätt. Jag kan lägga till där också att jag upplevde ju att jag blev tydligt i alla fall bättre på det vi pratar om nu när jag gick min första teaterutbildning för över 20 år sedan. För det är, där plötsligt är det ett sammanhang där du spelar och uttrycker känslor och sen får du kritik för scenen eller vad det nu är. Det här var inte tillräckligt det här, eller det här var det så här, eller oj, det verkar svårt för det här och såna här grejer. Och det var ju väldigt svårt att ta när man bara har sin skolbakgrund och man är bara van att liksom jabba med varandra, inte liksom att på något sätt vara sårbar i en sån process. Så, kunde du vänja dig vid kritik då? Ja, så man blir bättre på det. Man måste ju hitta sätt att vad hon säger, man, that's just your opinion. Vad säger han i den där the dude i Big Lebowski? Dels det, dels separera. Okej, det här är en persons åsikt. Så kanske man får höra det många gånger, då blir plötsligt ännu värdefullare. Men sen också, ibland kan ju faktiskt härleda det till, ja, vi pratar om, vi försöker så mycket som möjligt i alla fall skådespelet säga att, men vi pratar om rollen, inte om dig, så det är rollen du gissar. Fast oftast är det ju dig, för det är ju dina känslor du jobbar med, men det är åtminstone om vi båda leker att det är rollen vi pratar om, så ger det en viss skön distans till det. Men skulle du säga att du är bra på att ge feedback till andra? Ibland är man ju lite feg, så. Men det beror ju på vad man har för relation med den och om man litar. Och jag har ju även jobbat som teaterpedagog och där måste man ju ibland tuffa upp sig, för att är man lite feg, för man kanske tänker på, oj, det här kanske inte är redo för det här eller någonting, då blir man ju istället väldigt otydlig i sin kommunikation. Och det kan ju såra minst lika mycket, den här otydligheten. Alexander, kritik, åsikter, synpunkter och feedback till personer, det är känsligt för många. Vad tänker du om det? Jo, men det är klart att det är ju, och det som jag reflekterar kring här är ju, eller generellt kring det, är ju att det ofta är svårare ju närmare det, fast man, alltså ju närmare relation. Man tänker att det borde vara tvärtom. Liksom. De som känner mig bäst borde jag väl liksom kunna vara mest öppen med och ta kritik från lättast. Men ofta är det precis tvärtom. Att liksom den vi lever med eller så, där blir det liksom känsligast. Där blir vi mest upprörda. Sen kanske på jobbet kan vi vara jätteproffsiga på att ge och ta kritik. Och sen hemma så är det mycket knepigare. Är det här någonting vi borde öva oss på i något slags kontrollerad situation? Ja, men det tror jag man kan ha nytta av. Absolut, absolut. Har du några tips? Ja, men som Adam sa, lyssna. Lyssna på varandra innan man låter varandra tala till punkt. Och försöka verkligen faktiskt sätta sig in i en andres situation. Och inte se det, inte gå i försvar direkt eller så. Att faktiskt försöka ta till sig kring vad den andra personen faktiskt säger. Men inom psykologin så har man väl vissa termer för hur man bemöter någon så att det landar rätt, typ reflekterande, lyssnande, eller vad finns det för termer för att den andra ska känna sig bekräftad, lyssnad på? Att bekräfta, att validera den andras känslor och är det att validera? Ja, det skulle jag säga, att begripa att, liksom att det är giltigt. Sen kanske jag har en annan upplevelse, men det fråntar inte din upplevelse. Det är en bra startpunkt. Men om man vill ge en synpunkt till sig, sin partner, har du något tips på hur man kan gå tillväga så att det liksom är så mjukt eller fint eller vad ska jag säga, inkännande till att börja med som det kan vara? Att välja läge då kanske. Att inte, det är väl en sån här sak, att inte göra det, inte ta upp någon grej när, bara för att den andra tar upp någonting eller när man är, utan man faktiskt har tid att det är ett läge där man faktiskt har tid att se varandra och lyssna på varandra. Det är ett bra läge. Och sen säga att beskriva vad jag faktiskt har och vad det är jag tänker på ett ärligt sätt. Och ge liksom en beskrivning, vad liksom fakta runt omkring, vad är omgivningen för det här. Men också hur jag känner kring det, att det här, ja,
är lite, var ärlig, som vi pratade om lite grann tidigare, men jag vet inte riktigt hur jag ska ta upp det här, eller det här känns jobbigt för mig att säga, eller jag är osäker, jag vill inte så, eller att man faktiskt beskriver sin känsla och sen så tydligt som möjligt förklara vad det är som man faktiskt har reagerat på eller som man tänker på. Emil? Jag tänker att jag kan hjälpa också att kommunicera i form av, alltså så här upplever jag någonting, eller så här liksom, istället för att du är så här och du är så. Ja, men verkligen. Ja, men bra att du säger det. Så att det här som brukar kallas för jag-budskap då, eller så, utgår från sig själv. Det är, jag upplever det så här. Ja. Min känsla är så här. Jag tänker på det här. Ja. Och för det är väl där vi ofta hamnar så här. Du gör fel, liksom. Ja. Och då hamnar vi lätt i den här pajkastningen att bara kritisera sig själv. Ja, men det är, ju, man, det är ju faktiskt inget... Man är ju inte facit själv, utan det är ju alltid ens egen upplevelse. Och då blir det mycket lättare om man pratar utifrån sig själv, och om bägge parter gör det så är det ju lättare att nå fram varandra, att det inte blir så hotande. Hörrni, tack för detta. Tackar. Det var väldigt givande och intressant att höra era tankar och sätta ord på vad ni har funderat på eller vad ni har upplevt. Så tusen tack för att ni har varit med i det här programmet. Sista frågan bara. Ni kanske är oförberedda på detta, men vem eller vilka skulle ni vilja se som gäster till nästa program? Jag tycker det skulle vara intressant att få lyssna på några som har en nära relation. Förälder, barn till exempel. Pappa, son. Syskon eller någonting där, det är väldigt, där man känner varandra bra och se, stämmer bilden, och det skulle vara intressant. Mm. Tack. Det låter jättesmart. Och det kan till och med vara någon som har gått igenom... Ja. Jag känner sådana som har gått igenom problematik där barn och så, föräldrar inte pratar med varandra en viss tid, sen hittar de tillbaka till varandra. Och det. Nej, det vore jätteintressant. Har vi då någon pappa eller son som lyssnar på det här programmet, så mejla gärna till mig på alfred@suicidetalks.se, så får vi se om det kan bli någonting. Fint, med detta säger vi tack, och ni får väldigt gärna kommentera det här inlägget, ni får gärna dela det, ni får gärna gilla det på våra sociala medier, och tack.